Våran jägare här på gården, han fällde 6 vildsvin på mindre än en halvtimme här. Och han är här väldigt ofta och bara stämmer av och kollar hur ser det ut, vilka djur är på fastigheten och hur rör de sig och sådär. Och han hade också nu då tillgång till mörkersikte. Bjud gärna in fler än en att jaga vildsvin på din fastighet. Alla vet ju att utfodring av vildsvin är ett jättestort problem. Och lösningen på det är ett samtal och dialog med grannarna. Så man kan komma överens om att så här gör vi för att reglera vildsvinstammen här. Framgången till en minskad vildsvinstam, det är att man har ett bra avtal med sin jägare. Jag äger mark men jag arrenderar också mark. När man arrenderar mark så är det viktigt att man ser till att jakten finns reglerad i det arrendeavtalet man har med markägaren.